Tjenare boys och välkomna tillbaka till Sveriges Road to Glory. Vi är tillbaka med en ny episod och vi är tillbaka med två stycken nya uppgraderingar till laget. Den första uppgraderingen är Team of the Year. Joakim Lindström, 99 skridskåkning, 85 i skott, 93 i händer, 90 tackling, 91 i försvar. Och andra uppgraderingen är Erik Karlssons Team of the Week, 88 rated. Så att det är två monsteruppgraderingar. Och jag måste säga så här att Joakim Lindströms kort ser väldigt, väldigt nice ut. Det enda negativa är 85 i skott. Jag hade velat ta upp skotten lite. Ligga där med Forsberg där med typ 90 skott eller någonting. Då hade han varit helt galen. Men 85 i skott, jag tror ändå det funkar. Elvenäs har till exempel 86 i skott och han gör ju massa mål. Sibban hade 82, han gör också massa mål. Nylander 83, så att jag tror inte det ska vara något problem ändå. Men ja, det hade varit nice med 90 skott. Men i alla fall, två feta uppgraderingar boys. Och sen var det även en av er som kommenterade att jag skulle ha Pettersson och Zetterberg. Att lägga ihop de två, deras poäng, istället för att lägga ihop Pettersson och Dahlins poäng. Och den kommentaren fick ändå ganska många likes, så att jag kommer köra så här nu att det är Pettersson och Zetterbergs poäng som kommer räknas ihop om vi ska få ett pack eller inte. Och sen har jag även gjort om lite i powerplayerna. Jag vet att jag spelade med Hedman och så, och det var folk som kommenterade att han har inte bra skott och sånt. Så att jag ställer upp så här i alla fall med Lindström på backen tillsammans med Brännström. Brännström 76 skott, men han kommer vara med speluppläggaren. Så han kommer liksom passa Lindström, så Lindström kommer vara den som skjuter mest där. Och här kommer det vara antagligen Erik Karlsson, men Elvenäs har också bra skott, så att det kommer antagligen vara båda de som kommer nöta skott och även passa. Så att så har jag gjort boys, så att jag lyssnade även på er där i powerplay-kedjorna och sånt. Så att skulle ni kunna lämna likes, hade det varit riktigt nice. Och glöm inte att prenumerera, tryck på ringklockan och släng iväg en kommentar om vi skulle ha några uppgraderingar efter dagens video. Och sen får ni gärna som sagt gå in på min Instagram, följ med där och joina min tävling där jag ger bort 12 000 FIFA poäng. Det är sista gången nu jag säger det här boys, för att snart är tävlingen slut. Så att om ni inte har gjort det, gå in och gör det. Och har ni inte FIFA och skit i den tävlingen, gå in och följ med på Instagram ändå. Så hoppar vi in och spelar två matcher boys. Let's go. All right boys, då är det dags. Första matchen för episoden och ja, första matchen på väldigt länge på Ultimate Team också. Det är alltid så här att jag spelar inte Ultimate Team om det inte är 3 minikronor, så att nej, blir alltid lite iskall när jag kommer in och spelar de här matcherna, men får skärpa mig med det. Här kommer Moderno över till Kjell Åsmarkström, är där snyggt. Men nu Dahlin, tar vi lugnt. Han har bra lag. Han har väldigt väldigt bra lag ser det ut som. Pettersson kommer runt. Pettersson håller i. Spelar Brännström. Det var tänkt till Nylander där. Dahlin, Brännström. Och får ni pucken? Vad är pucken någonstans? Stats ni. Över till Chelios. Dahlin kan stoppa den där snyggt. Nu spelar över till Zetterberg. Zetterberg är snabb. Zetterberg är riktigt snabb. Här kommer Zetterberg. Och det är i mål. Det är mål. Domaren har puttat in mig i målvakten. Det där ska vara måldomaren. Lägg av. Han putte in mig i målvakten. Kolla där, det är mål. Det var inte ens jag som sparkade den. Det är mål, domaren. Det är mål. Alla dagar i veckan. Nej, jag vet faktiskt inte om det är mål eller inte. Jag har ingen aning. Det där kan vara hur som helst. Det kan vara mål, det kan inte vara mål. Ja, jag vet inte. Vi hoppas på mål i alla fall. Ska se, är det mål? Det är inget mål. All right. McGinns. Över till Peter Forsberg. Och det är mål, all right. Han är den som passade upp. Passar upp till backen väldigt mycket. All right, alltså han har väldigt bra lag. Ni ser där, Timo Sällen är McGinnis. Han har väldigt, väldigt bra lag. Så det här kan bli tufft alltså. Det här kan bli tufft. Och han är duktig också, han är inte dålig heller. Så att det här kommer bli en riktigt tuff match boys. Så det var ett fint skott av Peter Forsberg som han har på backen. Han har många forwards på backen. Men ni ser här, det var ett väldigt, väldigt bra skott. Alltså Markström ser ingenting. Kan inte skylla på honom där utan... Det var ett fint mål, alltså fint mål, ni ser det. Väldigt mycket trafik framför mål. Så att nu får vi steppa upp alltså. Det här är som sagt, vi är på väg att komma till Div 1. Det är inte långt kvar, men som sagt, vi kommer möta bra spelare också. Så att det gäller att vi är på tårna. Här är Zibanejad, kan han hinna den? Ja, Zibanejad. Hittar han över då till Näslund, det är synd. Vad ska han hitta på? Vad är backarna? Där är backarna. Brännström. Över till Dahlin som skjuter. Och så returen Zetterberg. Där har vi den boys. Där har vi den. Där är inte bortdömt. Henrik Zetterberg är mål. Mycket snyggt. Assisterad av Rasmus Dahlin. Och vi har kvitterat boys.
Let's go, let's go. Den här gången är det lite bortdömt och Zetterberg får göra mål. Underbart är det. Sen jag tror att det här kommer bli en riktigt bra match. Alltså, hans back fick inte bort den där. Vi hade lite tur där, men det är bra att Zetterberg hugger på målen då. Alltså. Och vi har 1-1 som sagt. Det är en riktigt tuff match. Alltså. Jag tror det är väldigt jämna stats. Alltså. Lindström hittar in till Sundin som skjuter över. Han sätter ribban tror jag. Oh, det där är så nära. Det där är så nära. Han använder väldigt, väldigt mycket AI-försvar som ni ser. Eller skillzone kallas det. När de står framför mål med centern och låter dataspelarna försvara. Men Sundin, vilket läge. Alltså den där måste ha tagit ribban och sen åkt över plexiglaset. Det är synd i det. Och det är 1-1 som sagt. Det är en jämn match ändå. Alltså jämn match ändå. Han är väldigt, väldigt farlig offensivt alltså. Men jag tycker vi spelar bra. Jag tycker vi spelar bra. Alltså, han har mycket, mycket bättre lag än vad vi har. Så jag tycker vi står upp mot honom väldigt, väldigt bra. Och kan han trycka på X eller? Vi kan ta en titt på stäsen. 6-3 skott. Jag tycker ändå vi spelar lite, lite bättre än honom. Jag tycker ändå vi spelar lite, lite bättre än honom. Men som sagt, han har väldigt, väldigt bra lag. Han är duktig så att... Det gäller att vi är på tårna, så det gäller att vi inte slappnar av utan bara kötta på, få 2-1, 3-1, 4-1, bara mangla ner honom så ska vi nog kunna vinna den här matchen, boys. Bra Sundin, trampa nu då Sundin. Mats Sundin, håller i. Spelar Zetterberg som försöker släppa den till Pettersson i syn. Kom igen Pettersson, trampa runt, trampa runt. Vad är pucken? Sundin har den, släpper den till Pettersson. Nu då Pettersson, där har vi den, Elias Pettersson. 2-1 boys, let's go. Assisterar utav, är det Sundin? Såg inte vem det var som assisterade där. Men väldigt, väldigt viktigt mål där, Elias Pettersson. Väldigt, väldigt viktigt mål. Och vi har 2-1, ni ser där, vi steppar upp. 15-3, han har haft ett enda skott den här perioden. Det var det jag sa, vi behöver vara på topp här och verkligen kötta. Och Pettersson som sagt gör mål. 2-1 boys. Det är väldigt, väldigt viktigt mål. Kom igen nu. Nu kör vi. Nu köttar vi på. Va? Vi köttar på. Fortsätt pressa. Håll tätt. Håll tätt. Det är 8 sekunder kvar. Nej, håll, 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 håll. Så. 2-2 alltså. Ni ser hans lag. Han har ett riktigt monsterlag. Alltså. Men jag kan inte säga att det där är välförtjänt. Alltså. 4 skott på mål. Och 2 mål. Nej, Markström, du kan inte göra någonting där. Alltså, jag försökte verkligen hålla. Jag försökte verkligen hålla där. Ni ser att jag går ner med Dahlin. Men ja, jag vet inte, han fastnade vid isen eller någonting. Så att jag hann inte komma och täcka hela vägen. Och det är 2-2. Nej, det är tråkigt alltså. Det är tråkigt när man har dominerat den här matchen så mycket. Och så får han 2 ganska simpla mål alltså. Men vi fortsätter att köta. Som sagt, vi har matchen, vi har lägena. Det är bara att vi måste göra mer mål. Kom igen Zetterberg. Nej, nu Pettersson. Hitta Zetterberg. Yes, den har vi, den boys. Den har vi. Zetterberg assisterad utav Elias Pettersson. Vi har 4 poäng också. Yes, underbart. Alltså, hur iskallt är inte det där då? Zetterberg vinner pucken. Pettersson får den. Och istället för att finta så droppar vi den till Zetterberg som har upp ett mål, boys. Let's go, let's go. 3-2. Ni ser här, kolla här. Pettersson får den istället för att finta. Han lägger den till Zetterberg som gör mål. Kom igen nu boys. Kom igen nu, det är första linan. Det är första linan som presterar. Och Zetterberg som jag har sagt kan vara det bästa kortet jag använt på det här spelet alltså. Jag har inte använt alla korten som sagt. Men bland dem jag använt så är Zetterberg på topp alltså. Herregud vad bra han är. Och så får han den. Kom igen. Först på den Sundin. Nej. Chelios. Över till Moderno som skjuter. Kom igen boys. Oj, oj, oj. Nu är det farligt. Nu är det farligt. Men Bäckström kom igen. Vad jag sa. Herregud. Ah, my god. Alltså fjärde lina. Vad håller ni på med? Så hur är det här ens rättvist? 3-3. Hur kan det stå 3-3? Det skulle bara trippa honom där. Det där är så fruktansvärt svagt av Bäckström. Alltså. Det är så jäkla svagt av Bäckström där. LOL. Alltså gud bara kolla på det här. Åh herregud vad pinsam han är alltså. Åh herregud vad pinsam.
Jag kommer inte gå på alltså, för han kommer, han väntar på någonting. Alltså, åh vad pinsam. Herregud vad pinsam alltså. Ja, vi får se, han kanske trampar upp nu och får ett mål i sista sekunderna. Vi får bara fokusera på försvar alltså. Men det där är riktigt pinsamt alltså. Det där är riktigt pinsamt. Trampa nu då Forsberg, trampa nu då. Forsberg, hittar han över då till Brännström. Yes, där har vi den. Sitt ner ditt jävla äckel. Yes. Fan vad gött. Fan vad gött alltså. Vi vinner matchen. Brännström blir matchhjälte, assisterad utav Peter Forsberg och Filip Forsberg. Där har vi den boys. Underbart är det. Ta ditt jävla poäng, din jävla sopa. Underbart är det. Underbart är det, Brännström. Och det var som sagt, det var en jobbig match. Han var duktig som sagt, men jag tappar all respekt för honom när han ska hålla på så där. Men det är gött att vi vinner i alla fall. Ni ser, vi är väldigt nära Div 2-titeln. Statsen 22-11 i skott. Jag tycker vi spelade väldigt, väldigt bra och dominerade den här matchen. Och vi fick även 4 poäng. Zetterberg 2 mål, Pettersson 2 poäng. Underbart är det boys. Underbart är det att vi lyckades vinna den matchen. All right boys, match nummer 2 och det är på hemmaplan. Så det är underbart. Och ja, som sagt, väldigt, väldigt skön vinst där förra matchen. Alltså, väldigt, väldigt skön vinst. Jag kollade även upp vad han hade för stats. Han hade typ 68 vinster, 20 förluster eller någonting. Så att, här var skönt. Det var en riktigt skön vinst alltså, kom igen nu. Men nu fortsätter vi att spela på som vi gjorde. Här har vi matchhjälten Brännström. Spelar upp den till Zetterberg, Zetterberg förbi, Zetterberg förbi. Hittar över det till Nylander. Ja, det är synd. Kom igen, lägg ner den, lägg ner den. Var ju pucken, McDavid har den. Bra Nylander. Hittar även till Dahlin som åker utanför. All right. Här är som sagt, spelar vi som förra matchen, då kommer vi vinna den här matchen. Alltså för att förra matchen vi spelade väldigt, väldigt bra. Lite dåligt försvarsspel kanske, men jag tyckte ändå vi spelade väldigt, väldigt bra med tanke på vad han hade för spelare. Här kommer Filip Forsberg. Hittar in till Peter Forsberg. Erik Karlsson. Hittar han såsen då? Upp till Lindström. Där har vi den. Joakim Lindströms första mål. Och vilken såspassning av Erik Karlsson. Det där är ju godis. Oj, oj, oj. Joakim Lindström får göra sitt första mål. Jag såg inte honom så mycket förra matchen. Han är ändå bra. Så jag känner det att han är ändå bra. Och där får han även göra sitt första mål. Men den där såsen av Erik Karlsson, den kan man inte skoja bort alltså. Kör vi Lindström. Lindström är fri. Lindström, Lindström gör sitt andra mål i den här matchen. Let's go boys. Alltså jag märker hur snabb han är alltså. Det går så verkligen. Så är han uppe i alltså nästan maxfart. Jäklar vad snabb han är. Och Joakim Lindström gör sitt andra mål i den här matchen. Let's go, fan vad gött. Utan assist, det är underbart det. Filip Forsberg vinner dock pucken. Hittar han över den då till Peter Forsberg. Där har vi 3-0 boys. Let's go. Andra linan alltså. De är ju grymma. De är grymma den här matchen. Utav Bobrovski. Forsberg. Filip Forsberg vinner tillbaks pucken. Över till Karlsson. Karlsson hittar över den till Peter Forsberg. Och där har vi 4-0 boys. Let's go. Let's go. Har vi även en rage quit? Jajamensan. Vi har en rage quit boys. Vi har en rage quit. Och det är andra perioden, så att det blir 2 poäng. Frågan är, jag vet inte, jag har inte gått igenom där. Är det 2 poäng till både Pettersson och Zetterberg? Är det 2 poäng till både Pettersson och Zetterberg? Vi är till, i alla fall vidare till Div 1 som ni ser. Vi har 7 vinster av 7 möjliga Division 2. Peter Forsberg 3 poäng, Lindström 2, Karlsson väldigt bra, Karlsson han har varit riktigt bra. Filip Forsberg 2 poäng. Det var andra linan som gjorde allting. Andra linan och andra backparet, de gjorde allting alltså. Men frågan är det 2 poäng för både Zetterberg och Pettersson eller är det bara en utav dem? Jag har inte gått igenom det alltså, men ja, vi får se vad det finns för packs ute, vad vi packar och sånt. Packar vi ingenting så kanske vi kanske har ett pack till att Pettersson och Zetterberg får 2 poäng. Men annars så räcker det med ett pack tycker jag, för vi har ändå monsterlag. Så att jag hoppar över till packet, för vi har i alla fall ett pack boys från första matchen. Så får vi se om vi kan packa någonting bra där. Och sen går vi över till episodens sopa och episodens 3 stjärnor boys. All right boys, då är vi här. Vi packar, jag tänker att vi kör ett sånt där big boy pack igen. Det var ju här vi packade Heiskanens team of the year. Så att
Tänk att vi kör de där sedan vi kan packa någonting bra. Och jag tänker att vi kör bara ett pack. Och så får ni kommentera att är det rage quit andra perioden till exempel, är det 2 poäng till både Pettersson och Zetterberg. Ni får kommentera nedanför. Vi får Brian Little, Hutt Diamond. De här Hutt Diamond korten går inte för någonting. Men som sagt, det finns ett par Team of the Year spelare. Och all right, collectible. De går ju för någonting. Corey Perry, Mikko Koivu. Ingenting än så länge. Ingenting än så länge. Devan Dubnik. Ingenting. Kom igen. Kom igen. Kan vi få någonting? Collectible igen. All right. De går igen och får typ 20k eller någonting. Och vi får ingenting i den här, i de här packsen. Men vi får några spelare. Vi får några collectible som sagt. Tänker att jag auktionerar ut dem. Så får vi i alla fall lite coins boys. Lägger ut dem för 10 000 bid. Så får vi se om det är, jag tror de går för typ 20. De kan till och med gå för mer, jag vet inte. Men vi lägger upp dem för 10 i alla fall. Så får vi se hur mycket de går för på slutet. Och så skickar vi in de här till klubben. Och så tänker jag att jag gör 2 stycken sådana set där man skickar in spelare. Så får vi se, vi kanske kan få någon svensk. Jag tror inte det, men vi kör på det ändå. För vi har några spelare i klubben som vi inte använder. Så att jag gör dem, så kommer vi öppna 2 packs till. Och sen går jag till episodens sopa och episodens 3 stjärnor boys. All right boys, vi fick ingenting i seten. Jag tror vi fick JT Miller och Sean Couturier eller någonting. Så att det var inga jättebra kort. Så att jag skipper och visar det. Men i alla fall, episodens sopa och episodens 3 stjärnor. Och ni vill att jag skulle börja med episoden sopa, så du kan göra det. Och dagens sopa kommer vara William Nylander. Jag tror inte han gjorde någonting idag. Alltså inga poäng eller någonting. Jag tyckte inte han kom upp i den nivån som han brukar vara på. Så att episoden sopa kommer vara William Nylander. Och episodens 3 stjärnor kommer att vara. 3:e stjärnan kommer vara Erik Karlsson. Jag tycker han var riktigt bra idag. Riktigt, riktigt bra. Och sen 2:a stjärnan måste jag säga Joakim Lindström med sina 2 mål på 2:a matchen. Och sen 1:a stjärnan, det kunde varit Pettersson, men jag väljer att gå med Zetterberg just för att han gjorde 2 mål. Men det kunde lika gärna vara Pettersson, för att båda de var helt brutala på, eller i 1:a matchen. Så att det kunde vara vilket, Pettersson eller Zetterberg spelar ingen roll. Men jag går för Zetterberg eftersom han gjorde 2 mål. Så att det är stjärnorna och det är Sopan Boys. Jag hoppas att ni har gillat videon. Har ni gjort det, glöm inte att lämna en like, prenumerera, kommentera. Vi har som sagt 2 uppgraderingar. Precis som vanligt, vi har 176 000 att spendera. Och sen checka min Instagram som sagt. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag boys. Ha det bäst.